Jag säger först och främst grattis till att du har blivit farsa. Hur känns det? Bara bra. Väldigt roligt. Väldigt roligt. Var det väldigt nytt? Det var i veckan som din son kom. Har du kunnat ladda inför matchen på normalt sätt? Ja, på normalt sätt vet jag. Det har jag ändå fått göra. Jag brukar alltid få sova god natt och innan match. Och i natt fick jag sova i ett eget rum. Så att, det var nog en ganska normal uppladdning jag fick. Men de första nätterna var mycket spännande. Man var uppe väldigt mycket. Men ju närmare matchen kommer så kan man försöka fokusera på det också. Det är trots allt 90 minuter man spelar. Sen kan man få gå hem till familjen sen efter. Så att, jag har fått ladda normalt, ja. Hur kändes de här 90 minuterna ute på planen idag? Det kändes okej. Ganska skönt. Jag tycker att vi visar återigen att vi är starka hemma. Spelet böljer lite fram och tillbaka. Vi är lite slarviga i uppspelen. Tappar mycket boll. Men det viktigaste är 3 poäng och då lyckas vi ro hem idag. Ja, bra tryck framåt stundtals. Första halvlek är bra. Det är då ni gör målet. Sen andra halvlek inledde bra, men det blir lite nervigt på slutet. En del framtvingade byten och sådär. Hur kändes det sista 20? Det kändes lite tröttsamt. Det kändes som att vi är trötta. Vi kom inte riktigt upp med laget och lät dem ha ganska mycket boll, vilket de hade i övrigt också. Men vi kanske lite trötta fötter, det trötta ben var mer som var. Men jag tyckte ändå att vi stod upp ganska bra och vi verkligen vill vinna hela tiden och så till så att bollen går så bort och inte bjuda på någonting, och det lyckas med att göra också. Värnamo spelar väldigt rolig fotboll, får man säga, för att vara ett lag som besöker Söderstadion. Absolut, det är ett bland de bättre lagen, om inte bästa laget, som vi mött här på hemmaplan, som spelar fin fotboll. De verkar tro på sin spelidé och rulla väldigt mycket. Sen blir de väldigt ineffektiva kanske och i sista tredjedelen, men uppspelsfasen och på mittplan så är de väldigt skickliga och väldigt duktiga, och det ska bli spännande att följa dem framöver. Bayern, hur känns det inför fortsättningen? Här var det första segern på 3 matcher. Ändå skönt med en 3. Absolut, vi har lyckats kryssa på bortaplan nu 2 gånger. Så det är skönt att få en 3 och hänga på där uppe. Det är som sagt, det är 3 poäng som gäller, som man behöver för att hänga på där uppe. Och det är väldigt skönt att det kommer där. Hur tycker du funkar i försvarsspelet? Det är, som sagt, ni tappar kanske spelet lite sista delen av matchen, men släpper inte till så väldigt mycket chanser. Nej, jag tycker faktiskt att det är inte bra ganska länge. Jag tycker målet som vi släppte in den senaste tiden är lite mer bjudningar som vi bjuder på. Men i organiserat försvarsspel så tycker jag att vi gör det ganska bra. Och står rätt, och då är det lite lättare att spela. Men sen så har vi bort på mål och det går inte att snacka bort på något vis. Men när vi organiserar så tycker jag att vi är svårare att göra mål. Jönköping borta på onsdag. Det är snart in på. Är ni klara att ladda om till det? Ja, absolut. Vi vet hur spelschemat ser ut och det är ganska tätt matcher. Så att det är bara att lägga den här matchen till andningen imorgon och börja fokusera vidare på Jönköping.